Ja, när var det vi såg för första gången, var det 18 år sedan. Och vi fick dela loge på Rondo, den legendariska krogen. Så Ingmar skulle göra krogshow. Stämmer det? Ja, och jag var nybliven medlem och jättenervös och tyckte det så här. Och Ingmar, jag fick en present av Ingmar. Vad fick jag? Du fick en kassett av mig. Ja. Som vi hade gjort någon gång. Ja. Vad var det på den då? Ja, det var dikter av Elias Tröstlösa. Och så sa han så här att du som är från Örebro, du kan ju behöva den här. Men det var... Ja. Det är ganska bra också. Ja, precis. Men faktum var att jag var i fel fas i livet då. Jag hade läderbrallor och spelade rock. Och det där med tonsatta dikter, det kom inte först lite senare. Men jag vill bara säga att det är oerhört tacksam. Och det här är faktiskt på något sätt roten till det som är Jeremias Session Band. Och faktiskt anledningen till att vi är här ikväll. Det är fantastiskt. Jag är glad för att ni... Tack, Ingrid. En av de första dikterna som jag satte musik till, jag fastnade för den, den är idag mer relevant än 1898 när den skrevs. Den handlar om människor som inte har det så lätt i samhället. Den heter Tak över huvudet.
Thank you.